Så arbetar vi tillsammans med regional utveckling. Låt oss göra ett tankeexperiment. Föreställ dig ett livskraftigt Västmanland. Ett Västmanland som år 2030 är välmående, tillgängligt och nyskapande. Då allt det vi arbetar för idag har blivit verklighet. Alla vi som jobbar med regional utveckling, våra mål ska då ha blivit till resultat. 2030 lockar Västmanland nya invånare, företagare och besökare. Här mår man bra, har nära till naturen och känner sig trygg. Man är delaktig i både länets och sin egen utveckling. 2030 har näringslivet en fortsatt stark position med spetskompetens inom automation, energi, järnväg och välfärdsteknik. Samverkan mellan branscher, forskningsmiljöer och nytänkande människor har lett till innovationer som löst stora samhällsutmaningar. Vi har utvecklat lösningar för hållbara städer, transporter och industri, vilket har gett oss en viktig konkurrensfördel. Och tack vare nya angreppssätt, samarbeten, affärsmodeller, nya upphandlingskrav och investeringar har vi fler företag, entreprenörer och innovatörer i länet än tidigare. Det märks särskilt tydligt i tjänste- och serviceföretagen och de sociala företagen som skapat nya branscher och nya typer av företag. Kompetensförsörjningen har vi löst genom att underlätta för ett livslångt lärande, hållbara arbetsförhållanden och ett framsynt utbildningsväsen. Och sa vi att företag, och förstås även vår egen organisation, arbetar på ett socialt, ekonomiskt och miljömässigt hållbart sätt. 2030 har vi en bostadsmarknad i balans. Dels tack vare att vi kopplat samman det smarta digitala samhället med den befintliga infrastrukturen, och dels för att kollektivtrafiken kontinuerligt fortsätter att byggas ut. Gång- och cykellederna är utbyggda och sammankopplade med kollektivtrafiken. Hamnarna i Västerås och Köping är viktiga knutpunkter för godstrafiken till sjöss, vilket har gynnat både miljö och trafiksäkerhet. Sjukvården, skolan och omsorgen bedrivs likvärdigt, modernt och tryggt. Barnen mår bra och vi är snabba på nya teknikinnovationer. Och vårt arbete med mänskliga rättigheter har lett till att ingen invånare, patient eller medarbetare behöver känna sig diskriminerad. 2030 har möjligheten att utbilda sig vid exempelvis högskola, studieförbund och vid vår egen folkhögskola Tärna gjort att utbildningsklyftorna har minskat. Och vi har matchat kompetenser och yrken för att ta tillvara på mångfalden i länets kulturer och språk. Landsbygdsföretagen har en starkare position än någonsin, vilket har skapat nya arbetstillfällen och stärkt de ekonomiska villkoren. Även kulturen blomstrar 2030. Västmanlands breda utbud av upplevelser lockar turister från hela världen. Äventyr, sport, musik, scen, konst och historia. Här finns något för alla. Ja, det är utan tvekan en spännande framtid vi går till mötes. Och då har vi bara skrapat på ytan av allt vi gör. Om du vill veta mer kan du ta en titt på vår webb. Tack för att du har tittat. Vill du veta mer om vad vi gör eller komma i kontakt med oss? Besök oss på regionvestmanland.se/utveckling.